med bilen idag och jag är typ i princip färdig nu. Inte 100%, men jag har satt dit sakerna provisoriskt. Så att här har jag då bakskärmen sitter på, sidokjolar sitter på, framskärmar sitter på. Det är lite svårt för er att se när jag springer runt här och filmar i garaget som en liten nisse liksom. Så att jag bara visa hur jäkla diskret den här typ breddningen kommer att bli. För att framskärmarna som ni ser, de har en line här och den går över till dörren, om man säger. Och från dörren går den bak till bakskärmen. Så att den är som sagt sjukt diskret i sin breddning. Och det är väl lite det som är pricken över iet på bilen nu. Jag har ju gjort klart det mesta på bilen nu. Men jag kommer få fortsätta när jag kommer fram. Så att men de kan ju det mycket bättre än vad jag kan. Jag är liksom inte någon vidare på vad det kommer till lack och slipning och allt vad det innebär. Så att det är bättre att jag får hjälp av dem. Här ser ni också vad det var för färg original. Jag kallar den lite, väldigt vinröd. Men jag tycker ändå liksom nu när jag kollar på färgen så tycker jag ändå den är rätt snygg. Men nej, det blir nog inte den i alla fall. Jag kommer kanske blanda ner den, vi får väl se. Och skuffen, jag satt igen, sen lagt primer över. Så att det blir väl att man kommer att finspackla och lägga den så att den blir slät sen. Kommer ju den nya vingen åka på. Och sen så kommer ju min takvinge komma på här. Superspänd är jag. Stort tack till Angry Drift Team som lånar ut den här trailern till oss. För tack vare den så kan vi ju faktiskt köra ner bilen utan överlass. Och den här går ju att köra på B-kort också, så det är det som är sjukt gött då. Ja, lastad och klar. Och vi beger oss söderut. Så där, då var vi äntligen framme då och vi har hamnat i Osby på SEG Lack och Bilvård. Så nu tänkte vi gå in till ägaren då, Morgan, och snacka ihop oss lite om hur vi ska göra och hur vi lägger upp schemat för veckan då. För tanken är att bilen ska vara färdig om en vecka. Så det blir väldigt spännande. Spännande. Chase away my fears. I'm on my own. You made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Det är fullt upp i lackfirman idag. Har fått otroligt mycket hjälp av grabbarna. Både jag och Matte kommer vara hela veckan då och hjälpa till. Så vi har som sagt plastat de glasfiberdelarna då som inte var så jättebra i passform. Eller ja, passformen var väl okej, men vi behöver fortfarande bättra med glasfiber på vissa ställen. Så nu håller Matte på att ta bort skuffen och sen ska vi av med bakstöten. Och jag ska av med dörren där. Så imorgon så ska vi börja slipa ner hela bilen. Och ja, grunda den förhoppningsvis, för det är väl det som är planen. Vi ska som sagt bli klara denna veckan, så vi bara fortsätter jobba på. Vad har du på planen då? Min plan? Första dagen är det idag, dag 1. Ja, det är första dag 1. Då har vi börjat med att strippa bilen. Nej, gjorde du inte alls då. Du började passa in alla delarna. Ja, just det. Vad är tanken att vi ska börja med imorgon då? Slipa karossen. Ja. Jag vill ha den maskerad först, så vi inte fördärvar din fina inredning. Ja, vad snäll du är. Vill man inte ha den på. Ja, nej, det är klart. Först ska vi kolla ut den här bulen i den. Så där man hittar en bula
Sätter man träpet så här. Här har varit en antenn en gång sedan, ser du det? Ja. Nej, jag kan inte se det. Så här ser det ut när man inte helsvetsar. Ser du rundringen där? Här är den. Där kollar jag fick till mig. Och det betyder att man har spacklat upp det här hållet. Men det måste helsvetsas, så blir det när man inte helsvetsar. Hur fan kunde du se det? Det ser du där. Ja, men jag hade aldrig sett det. Nej, därför ni har tvättat bilen idag. Ni har tvättat den ren för att kunna se sådana här grejer. Så att man träpigt så. Sen tar man en liten kloss och klossar över det och spacklar i alla skavanker. Och när man känner att nu är det inte fler fel på den, då mattar man ner resten. Så man rullar taket där uppe, kan jag ta direkt. Fan kunde... Där är den. Såg du den? Ja, nu när du pekar, men annars hade jag aldrig sett den. Ja, ofta ser man ju fel när man börjar slipa bilen. Ja, precis. Sen kan det vara en hagelstorm som har varit framme. Ja, precis. Någon som kastar tennisbollar på dig. Ja, man vet aldrig. Kanske var du. Ja. Vilken kebabrulle i huvudet. Så när de var färdiga så slipar över bilen. För det kan hända att du har missat någon bula. Och ibland ser man den när man slipar. Överallt när man slipar igenom lacken som man kommer igenom första laget klarlagt, då måste du lägga grundfärg på den. Ja, okej. Annars får du sådana ringar sen i lacken. Jaha. Så man måste isolera den med grundfärg. Och det ska vi göra imorgon innan vi går hem. Första passet. Första passet? Ja, hur många pass finns det här på firman? Jag jobbar alltid 2 pass här. Ja. Vi jobbar 8 till 5 som vanligt då. Ja. När vi är öppet med mina anställda. Sen jobbar jag 8 till 1 på natten också. Fy fan. Och då tar jag de här specialgrejerna då. Ja. Jag ska nu försöka lacka karossen imorgon. I alla fall detta och dörrarna vill jag ha lackat imorgon. Ja. Så mycket som möjligt. Så jag har en superstöd. Får jag göra det där? Ja, Mattes front med. Just det. De kanske vi kan ta också imorgon. För det är inte mycket jobb med det så. Jag kommer nog att pilla lite med din bil imorgon. Åh, vad snällt. Jag tar det här glasfibergrejset. Ja. För det kliar så jävla mot. Ja, du sätter det på Johan istället. Ja, glasfibermatta. Har du använt innan? Nej. 300 grams matta. Vad då? Finns det olika sorter? 300 grams är det vanligaste för det säljer Biltema. Den är ganska lätt att forma så här. Sen finns det 450, 600 och... Okej, det är tjockare då? Du gör sån här glasfiber. Så kan du ta en 600 grams matta. Och den är lättare att arbeta med än de här billiga 300. För de har ett mjöl i sig och sånt. Och det är helt annan egenskap. Jag tycker det ser ut som hö typ. Ja, men ge inte det till djuren bara. Du tror inte det? Det är jävla småsmält. Helt sjuka sen. What's going on? Ja, det är dag 2 då på vårt lilla äventyr. Vi åkte därifrån vid typ 11:15 på natten igår. Så vi är på väg tillbaka nu till Mogge och hans firma då. Så fick vi ett meddelande vid klockan 1:30 i natt. Ja, men vad fan alltså. Jag har börjat spackla dina bucklor nu på bilen så vi kan nog börja slipa på den direkt när du kommer. Jag vet inte vad han håller på med, men detta var ju efter att vi hade åkt därifrån. Så det är typ 1 på natten skickade han det här. Och en annan människa ligger ju och sover liksom. Men det får han också inse hur jäkla hårt han jobbar liksom. Och hur mycket han vill det här liksom. Överlag med alla sina bilar han håller på med. Ja. Och det gör också mig trygg. Vi är ju här för att hjälpa till för att vi tycker det är kul. Han har inte bett oss vara här. Men vi märker ju att han tycker det är jättekul att vi är med. Och vi lär oss. Ja, de är sjukt effektiva. Ja, det är faktiskt jäkligt sjukt. Alla skavanker kan han ju se. Och när han pekar och säger här är de, alltså en annan ser ju inte ens dem. Vänta, vad ska vi nu? Vänta. Husby. Vad fan ska vi? Johan håller på att slipa. Och Matte håller på att tvätta dörren. Det blir med 500 papper. 500 papper? Ja. Det är viktigt att man har hela maskinen i. Slipa så här som många vill göra. Ja, okej. Då är det praktikant Matte som får slipa.
och ja, folk börjar egentligen gå hem från jobbet, men vi fortsätter stanna kvar och slipa på bilen. Så just nu så håller Mogge på att lägga rostskydd. Johan håller på att hjälpa mig och Mattias att slipa alla delar. Och idag så ska det primas och förhoppningsvis även lägga färg på vissa av delarna då. Jag tänkte kolla lite på vad Mogge har för olika färger då. Han har en hel tavla här som man kan välja på. Och nu är det dags för oss att skaffa lite inspiration då. Vi har väl haft våra olika diskussioner om vad vi tycker ser bäst ut. Matte tycker något, jag tycker något. Så vi får se vad det blir. Jag testar att göra andra. Ja? Jag får testa att göra andra. Det kan du göra. Ja. Tack så. Det rinner ju. Nej, inte än. Helt ner. Så. Fan, jag är jättekul här. Ja, jag var på det. Hela vägen nu. Hela vägen tillbaka. Det är som ett barn på simskolan. Det släpps. Vi är fortfarande på dag 2 och jag, Matte och Mogge då, vi är kvar här och fortsätter slipa på bilen. Så vi lär väl stanna här till kanske 1:30 på natten. Men det är det värt för vi ska prima hela bilen idag. Förhoppningsvis lägga lite färg med. Somewhere in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet. Watching seasons change, our roads were lined with adventure. Mountains in the way, couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms, this is home where we are. In grejer i boxen då. Bilen är inne. Dörrarna är inne. Framskärmarna ligger där borta och huven. Sen ska vi in med overfändelsen. Detta är första rundan så vi ska in med bakstöt och sidokjol och front. Nästa runda, det blir imorgon tror vi. Det blir tisdag kväll nu så ja, 2 dagar har gått fränt. Allt vi ska måla idag, i alla fall inne. Ja. Ja, det är helt packat med grejer. Ganska mycket att montera imorgon. Ja. Ja, men det blir kul. Spännande, jag är jättespänd. Spänd eller nervös? Jag både och tror jag. Det blir sen 22-fika då, det blir 23-fika då. 23-fika? Nej, är klockan redan 11? Okej. 5:30, så det tar ungefär en kvart här så är det färdigt. Ja? Jag ska lägga någon sandning kallas det, den grundfärg som jag inte behöver slipa. Ja, okej. Någon sandning, inte slipa. Ja. Och därför får en homogen färg på alltihopa. Så det är grått. Så då målar man vitt där och grått där och sånt så kanske det lyser igenom i solen i olika färger. Ja. Så jag vill lägga en homogen färg på allting. Så den ska, och sen ska den stå i, vad sa du? En kvart ungefär. En fikarast. Ja, en fikarast. Ja. Någon bullar man då ska äta. Vad hur många du köpt? Ja, sen ska jag lägga färgen. Sen när färgen lagd ska den torka en kvart ungefär. Sen är klarlack 2 varv. Ja, då är den klar om... Jag gissar på 12:30, 12:45 någonting. Okej, då ser vi då. Hur lång tid det har gått. Så det brukar bli att när du blandar färg så är det ett urval på den här hyllan eller har du liksom mer? Nej, det är den här hyllan här är det. Ja. Först börjar man hälla ett bindemedel i den. Som binder samman. Ja, det måste ha ett bindemedel till färgen för det är koncentrat detta här. Så här stannar på 0. Snart kommer tillsatserna som gör effekten. Vad spännande. Första 100 gångerna var det nog spännande. Ja, du tycker inte det är lika kul nu längre? Blanda färg. Det har blivit några gånger.
Vad innebär pearl då? Pearl, det betyder att det är runda kulor i den som skimrar. Och när du tittar i olika ljus så är en massa runda kulor som byggs upp till många skimmer då. Det blir lite ceralik, helt en annan grej. Det är inte runda kulor, det är sådana kristorna istället. Och då glittrar de. Jaha. Pearl skimrar. Ja. Ceralik det glittrar. Det kantiga stället. Jaha. Du ser inte dem, men när ljuset träffar dem så glittrar de. Därför nya vita bilar, de glittrar istället för skimrar. Jaha. Men om man jämför med en metallic då, vad är skillnaden då på den? Metallic, det är om du tar en plåtbit och kör den i en fräs så blir det massa spån. Och gör det ännu mindre, då har du metallic-spån. Det är metallic. Det är alltså små spån och metallic. Ja, men det är det som gör att den blir lite glittrig, för då blir det som metallspån då? Ja, det är metallspån som glittrar. Fan. Det är metallic, därför heter det metallic, för det är metallic. Ja, det makes sense nu när du säger det faktiskt. Ja. Ser ut som mjölk. Kallas mjölk. Ja, den gör det. Ja, den färgen ska du ha. Och den var fin när den dök upp där. Men den blir inte riktigt likadan på kamera. Nej, det är för att för alla de här färgerna som kallas för cyan, kan jag kalla för det? Vet du vad jag menar då? Nej. I en skriva finns det ju 4 färger, cyan och de här. Ja. Allt som är cyan kan inte kameran fånga upp. Nej. Jag har aldrig lyckats fota en grön bil. Nej. Så jag tycker grön. Ja, De blir alltid för blå på bild. Okej, så den kommer bli blå på bilder, men i verkligheten kommer den bli mer grön. Allt. Så att vi har jobbat på, eller ja, inte vi har bara mest hjälpt till med småskit, men Mogge har ju gjort ett väldigt bra jobb. Så jag vet inte riktigt hur många dagar vi har kvar, men alltså bilen är ju färdig idag lätt på 3 dagar nu. Men vi får väl se, vi kanske slänger ihop den här också på plats. Här har vi den. Så då verkar ju allting vara lackat till bilen nu då. Är det inte så? Och vi har fått på ena breddan. Någorlunda i alla fall. Så vi använder oss av uppfästningar som de är väldigt lätta att använda. Vi har lackar där inne, men vi ville ju som sagt säga hej då. Hej! Hej! Vi tänkte säga hej då. Tänkte säga hej då? Ja. Men vad fan, vi är ju lite nyfikna på dig också. Som person. Det är det. Oj. Oj, men jag vet inte om du är jätteupptagen nu. Nej, inte nu. Nej. När öppnade du egen firma? Jag öppnade detta 4,5 år sedan. Vad blev det då? Var du här själv då? 4,5 år sedan. Detta måste ha varit 2015. Jag var ensam i nästan 10 år. Ja, det måste vara tufft va? Ja, jag var i Kristianstad på heltid. Ja, just det. Så jag körde hit på kvällarna och bara hade utställningsbilar. Och på tal om utställningsbilar, du har byggt några själv ju. Ja, själv har jag haft 20 bilar själv med.
På Elmia bara? Ja. Så typ... Ja, det är ju, man byggde lite grann innan också, men det var sådana... Det man ser på parkeringar då. Jaha, okej, lite parkeringsprojekt. Välja en liten båtlåda och sådana enkla, men sen blir det lite annan nivå på det hela. För mångas ögon så är du ju en av dem i Sverige som är riktiga bilbyggare. Vad själv anser du är en bilbyggare då? Bilbyggare är den som gör det själv, vill jag påstå. Att ha en stor plånbok och kunna dela ut jobben till massa andra. Då bygger man inte bilen själv. Nej. Då organiserar du din bil och får det funka. Men om man sitter i sitt grav hemma och man svettas och man fryser och man gör ena och det andra. Ja. Då tycker jag att man har byggt sin bil. Och testa sig fram och lära sig nya saker. Ja. Det fanns ingen som höll på med detta när jag började med detta. Nej, jag kan tänka mig lilla Usby med. Det är Nej, lite... det fanns ingen som hade något liknande här, så man fick titta på YouTube och man fick kolla på amerikanska program och vad gjorde han där nu då? Byggde jag en Opel Corsa för länge sedan, min första bil då. Ja. Du får skicka en bild så kan jag lägga in det här uppe. Ja. Och den Corsan hade inget sponsor. Man fick ju 15% rabatt någonstans och 20% där. Ingen trodde på henne. Nej, man fick spara varenda krona. Man fick köpa en höjtare den månaden, ett slutsteg då. Man kunde komma vidare. Liksom. Man hade inga pengar alls på den tiden. Och sen byggde man den här bilen och man kom med på Elmia. Det var ju hela lågor då ju. Sen året efter så blev jag sponsrad av MDS. För jag sålde den Corsan sen till en kille som var sponsrad av MDS. Och då fyllde de hela bilen med deras produkter och hade den som demobil. Ja, men se på din bil från början. Jag byggde en bil som, tänkte jag, var inte med snällt. Så jag ringde MBS och sa, kan inte jag få bygga en bil från början istället med er? Ja, visst kan du få det. Innan svarade man inte på mina mejl. Sen de visste att jag hade kunnat leverera en bil. Sen fick jag MBS som sponsor. Året efter det, tredje bilen på Elmia, så hade jag sponsring på allt. Precis. Och sen har det bara rullat på alltså. Men där måste man ju, som sagt, som du har gjort, jobba hårt för det. Det var mycket bak, kan jag säga. Så jag fick ju allting sponsrat. Och när jag sponsring, det måste man lära sig också. Samarbetspartner och sponsring, det är helt olika grejer. Men precis. Många får rabatt på fälgar, halva priset och säger att de är sponsrade. Det är en samarbetspartner. Ja, det håller jag med om. Företaget går fortfarande plus minus noll på dig. När företaget måste ta egen plånbok och ge bort grejer, då är det sponsring. Ja. När jag byggde MDS-bilar några år, sen ringde ju Pioneer till mig. Jag fick mejl från chefen på Pioneer i Sverige. Så hej, jag heter Johan Bäcklund, heter han då. Jag är chef för Pioneer i Sverige och vi undrar om du vill samarbeta med oss och göra en bil. Det måste vara mäktigt ändå. Ja, Pioneer liksom är så stora då. Och då, men innan branschen, då kunde jag inte lämna igen för då blir de sura för man gör på nästa. Så kände jag att fan ska jag göra, jag vill inte missa Pioneer heller. Så jag byggde en barnvagn. En barnvagn? Ja, med stereo i varstår och alltihopa. Okej, så du gjorde 2 olika projekt med olika företag? Och sen så året efter så gjorde jag en Pioneer-bil, så det var en övergång liksom. Så att företag som ville att jag skulle bli till dem istället. Så fick jag gå över till BRL då, och då har vi varit där i flera år. Men då är det ett tecken på att du trivs jävligt bra med dem? Ja, jag har väl nästan fria händer där då. Något exempel på vad som man kan säga av dig på Elmia? För du har ju inte releasat en bil än. Nej, min bil är inte offentliggjord ännu. Att jag bygger en bil vet hur många som har gått ut med, men inte vilket tema jag har. Och jag har byggt ett tema på en film som jag inte har sett än. Ja, just det. Jag vet om att de har coola bilar i filmen. Ja. Och filmen heter ju Tron Legacy. Jag har inte heller sett den faktiskt. Men, eller du måste se den innan. Det går inte att hyra filmer längre. Det finns inga videobutiker. Och det gick inte att hitta den på Netflix och här heller. Men nu har de släppt den på Viasat, vet jag. Ja, just det. Och snart ska jag se filmen där jag har byggt tv på. Jag kommer släppa vissa detaljer på bilen, men inte vilken färg den är. Jag vill poängtera, det kommer bli riktigt bra bygge. Och vi har ju faktiskt varit här och tjuvkikat lite, vi har fuskat. Så... Lite nya idéer på den. Ja, men verkligen. Och jag tror att det kommer ju vara det första man ser när man går in och ser det i montern alltså. Jag tror att många kommer undra, hur fan har jag gjort detta? Ja. Jo, det tror jag nog. Jag tror att många kommer gå fram och känna på min lack. Ja, jag tror det med. I BRLs mont i B-hallen. Det kan man stå där. Så i B-hallen, det är dit ni ska besöka. Och glittra lite där nere. Där har vi det. Lite glittrigt. Men det tycker alla om, det gillar jag med. Ja. Jätteroligt att vara här med. Men en sista fråga har vi faktiskt. Chipsmacka eller halva-halva? Halva-halva. Ja, det går inte att jämföra. Man äter frukost på morgonen. Om du hade kunnat leva på något av det, vad skulle det vara? Ja, det är halva-halva. Halva-halva. Jag tror att vi får lära Linköping lite. Ett och annat. Vi hade slut på påläggen då, så vi tog chips på mackan. Ja. Och det var succé. Ja, jag trodde ju faktiskt inte på det första gången du sa det. Men sen satt vi fan här och käkade chipsmacka med. Så... Man kan göra mycket med chips. Ja, det är på riktigt alltså. Ja, men vad bra. Vi tackar så mycket då. Och så ses vi nästa vecka. Hej! Hej! Realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly,
scrub my head from him sin with me tonight. I run away. We'll never forget the past, but what counts is that word.